Jag heter Göran Högberg och jag är då läkare och jag är också forskare. Och min avhandling handlar om psykoterapi vid posttraumatisk stress med sådana här överrörelseterapi, jag vet, EMDR. Och sen är det barnpsykiater och vuxenpsykiater. Jag är pensionär när jag jobbar privat med mottagning och jag håller på med psykoterapi som heter humörregleringsinriktad KBT, byggt på minnesåterkonsolidering. Sen är jag också konsult på nedtrappningsmottagningen Björkhagen. Och utifrån dagens tema så kommer jag att beröra fyra frågor. Diagnostik, medicineringens omfattning och karaktär i Sverige nu, negativa verkningar av antidepressiva och så frågan om psykoterapi vid depression. Oj då, där kom den. Först en triggervarning att det kommer att handla en del om suicidproblematik. Så skydda är det något som alla är berörda av på något vis, man känner någon. Först diagnossystem. Och det här är då det gängse diagnossystemet, DSM-systemet. Om man då under 2 veckor har varit nedstämd och tappat lusten för flera aktiviteter plus uppfyller 3 ytterligare kriterier så har man då depression. Och de ytterligare kriterierna att man ska ha 3 av det är förändring av vikt, aptit, långsammare tankar och rörelser, trött, sämre energi, sömnstörning, känner sig värdelös, skuldkänslor, svårt att tänka, fatta beslut, tankar på döden, självmordstankar. Då får man alltså diagnosen Major Depressive Disorder, MDD. På svenska kallas det för egentlig depression. Men är det nu så säkert det här, att det här är en sjukdom som man har diagnostiserat genom att uppfylla de här kriterierna? Det är det nog inte riktigt, utan jag tycker man kan se det snarare som ett paraplybegrepp och att under det här finns det alla möjliga depressioner, alltså andra tillstånd som kan leda till samma samling av kriterier. Och då finns det förstås biologiska, rent biologiska, som störning i hjärnans blodförsörjning. Det kan vara infektioner, borrelia till exempel, det är ett fästingsjuka. Kanske post-covid, många är psykiskt påverkade det. Nervdegeneration, tidig Parkinson, demens, endokrina tyroideasjukdomar. Så det är väldigt viktigt att utesluta sådana saker. Det är en av alla underdepressionerna. Sen är det livshändelser. Och det är trauman, förluster, nederlag, konflikter, misslyckanden, kris. Som de flesta människor drabbas av i sitt liv. Alla gör det i någon mån. En del mer än andra mindre, men också olika förmågor att klara av det. Reaktioner på det här är just sånt som trötthet, hopplöshet, sömnsvårigheter, nedstämdhet. Alltså sånt som blir utslag för depression enligt DSM-systemet. Och då kommer vi alltså till problemet. Vad är skillnaden? Och här är en som heter Horvitz som har skrivit en bok om det här också. Och som han är en duktig kille och han läser ur det här då, att mänskligheten har historiskt sett skillnad mellan sorgreaktioner och djup depression, ofta kallat melankoli. I modern tid gjorde man skillnad på reaktiv depression och endogen, så var det när jag började som psykiater. Och den reaktiva depressionen var reaktioner på livshändelser, sågs inte som en medicinsk sjukdom. Den endogena var ovanlig, var sällan man träffade dem, men man kände igen den då. Tung, långsamma människor, orörlighet, stelhet, ofta vanföreställningar om skuld gick och malde. Men med DSM-systemet som är utarbetat och ägt av den amerikanska psykiatriska föreningen så tog den här uppdelningen slut. Allting blev samma sjukdom. Major Depressive Disorder, det slogs det ihop till. Med ett undantag, sorgen efter en älskad person som då kunde uppfylla de här kriterierna fick liksom vänta 2 månader. Sen blev det också kriterier som gällde som Major Depressive Disorder. Och det är alltså, det började då DSM-3 1980. Och DSM-5 som vi har nu så tog man bort det här undantaget för sorg. Så att nu, om det varit mer än 2 veckor efter att en älskad persons död så gäller det som en som verklig Major Depressive Disorder.
Och det leder då enligt Horwitz att många reaktioner på förlust klumpas ihop med allvarliga svåra tillstånd och därigenom leder till överdiagnostisering och övermedikalisering. Men även tidigare trauman kan ge besvär som fyller depressionskriterierna. Alltså inte bara aktuell kris. Och jag studerade, hade en fallserie med suicidal och självskadande unga människor på BUP. Och initialt så hade då 36% av dem rapporterat att det fanns ett trauma. Sen under själva behandlingen med aktiv multimodal psykoterapi, man kombinerar olika metoder, så visar 65% ytterligare hade allvarliga trauman. Det vill säga i realiteten alla hade den. Och hur kan då trauman ge egentlig depression, major depressive disorder? Och en väg som jag noterat, det är att reaktioner på traumatiska minnen kan hållas undan genom att man är aktiv, man är igång och håller på med andra saker. Men när man slappnar av och kanske börjar må bra, då kommer de igen. De ligger där och mal och bryter igenom då. Och så kommer ångesten tillbaka, så det skapar en känsla av att personen aldrig kommer att bli fri från ångesten, från traumatiska minnen. Och det blir en hopplöshet. Jag kommer aldrig bli bra, jag är dömd till att evigt må dåligt. Det är liksom det inre budskapet. En annan viktig väg för liksom tidiga barndomstrauma eller längre traumatiska eller dåliga perioder är att de kan ge upphov till långa traumarelaterade tillstånd som man kan kalla för dissociativ depression. Det är ett annorlunda sinnestillstånd som kommer utan klar trigger. Man vet inte riktigt varför det kommer. Men plötsligt blir man annorlunda. Det kan sitta i lång tid, flera veckor eller en månad. Och det är inte knutet medvetet till någon särskild händelse eller så. Men det ser verkligen som en lång, långsam flashback eller återspel. Och går det att komma åt genom att man så småningom arbetar med traumabehandling och sätter det här i ett sammanhang. Det kan ju jämföras med det som man beskriver ibland som en reaktiv dissociativ psykos efter grova trauman. Men DSM-systemet är ju svårt på det viset att samma person kan ha en massa olika diagnoser. Det kan vara panikångest, det kan vara social fobi, det kan vara PTSD, det kan vara depression. De sammanfaller. Så att de är inget vidare egentligen, om man ska vara lite exakt. Så att DSM-systemet är ute nu vad det gäller forskning. NIMH, National Institute of Mental Health, som är den största organisationen i världen vad det gäller anslag till psykiatrisk forskning i Amerika, använder nu med ett annat system som kallas för RDoC, Research Domain Construct. De har mer att titta på funktionella saker. Det negativa känslosystemet, rädsla undvikande, positiva känslosystemet, att komma till att vara positiv glädje och reglering av vakenhet. Och sen inom varje sån här domän så går man in på alla möjliga nivåer, genetiskt, subjektivt etc. Men man har lämnat den här kriteriesamlingen som DSM-systemet utgörs av. Och själv så har jag kommit fram till när jag jobbat att de flesta symptom vid ångest och nedstämdhet handlar om rädsla. Och ju starkare rädsla desto mer symptom, från undvikande till fobier, till PTSD, till sömnstörning, till panikattacker, till dissociativ psykos. Och rädslobehaget kan ha både kroppsliga och mentala komponenter. Man kan ha bara reaktioner, det knyter sig, man rycker till utan att ha någon bild i huvudet. Man kan ha en bild i huvudet som hänger ihop med en kroppslig reaktion. Det kan uttryckas på olika sätt. Och ett enkelt sätt att gradera det här psykiska obehaget som jag utvecklade var att använda Borgs CR10-skala. Det känner ni säkert till mycket bra, det är som en psykolog i Stockholm. Han är en världsberömd svensk psykolog. Och jag pratade med honom och jag fick upp använda hans skala. Och skalan handlar om sånt i allmänhet som ansträngning, smärta och liknande. Men det kan man då ersätta med psykiskt obehag som kan få upp rättsreaktionen. Här ser ni Borgs skala. Och det viktiga är att vad Borg gör är att man jobbar med orden. Man sitter med den här med patienten och så diskuterar man orden, suger på dem och försöker placera upplevelsen någonstans här. Så att det
Man lyssnar verkligen aktivt på patienten. Här är hur man ska göra, men det går vi inte igenom nu, det kan göra sen. Men det är just att man utgår mycket från orden. Sen kom vi till en häftig sak, och det är att den engelska psykologorganisationen har utvecklat ett alternativ till DSM-systemet. Det heter Power Threat Meaning Framework. Och det handlar om hur trauma, förtryck, rädsla blir till reaktioner och föreställningar. Och grundtemat kan man säga, det är den här meningen att vad är det för, har du varit med om istället för vad är det för fel på dig? Och jag har den här som ni kan få titta på sen om ni vill. Det är jätteintressant, ni har den säkert. Använder ni den någonting? Ni känner till den? Ja. Så. Nu kommer vi till aktuell farmakologisk behandling. Och Läkemedelsverket då, som utfärdar riktlinjer. Och det är samma riktlinje, Socialstyrelsen och Läkemedelsverket. De säger att vad det är läkemedelsbehandling, så genomgående viktiga budskap är att det finns effektiva behandlingar för dessa tillstånd. Det betyder då effektiva farmakologiska behandlingar. Men med lättheten att få en egentlig depressionsdiagnos och riktlinjer som säger att måttlig och svår egentlig depression i första hand bör behandlas med farmaka i utvecklingen ganska given. Då ser det ut så att vi har över 1 miljon personer i Sverige som står på antidepressiva mediciner. Och det finns mycket att välja på. Det här är hur man kan sortera medicinerna. Det här är liksom ATC-systemet då man beskriver dem med generiska namn, inte film, inte liksom kommersiella namn. Så kan man i första vändan välja mellan amitriptylin, klomipramin, nortriptylin, maprotilin, fluoxetin, citalopram, paroxetin, sertralin, fluvoxamin, escitalopram, moklobemid, tryptofan, mianserin, mirtazapin, velafaxin, bupropion, reboxetin, duloxetin, agomelatin, bortioxetin, esketamin. Ni märker att det är en stor marknad, stort utbud. Sen kan man lägga till andra psykofarmaka, andra sorter, antiepileptika och så vidare. Och då får man någonting som kallas för polyfarmaci. Och sanningen är ju att man provar sig igenom de här preparaten. Om någon inte blir bra på ett preparat är det frestande att gå vidare och pröva ett annat. Det kan kallas trial and error, det vill säga söka på många och hoppas på en träff. Och det är en ökning i alla åldersgrupper. Här kan ni se från 2006 till 2020. Det här är då män, de ligger ju lägre än kvinnor. Det här är män och kvinnor. Det här är kvinnor. Och det här är per 1000, så det är procent 20. Så att kvinnorna mellan 20 och 85 börjar över 15%, 16% i hela befolkningen. Ökning då. Det är mer för tonåringar. Så här ser det ut. Kraftig ökning för ungefär 210. Och 210 så kom då riktlinjerna för barn- och ungdomspsykiatrin. Och det är precis bara de som skrev ut den här medicinen. Och de sa att vid måttlig och allvarlig depression så ska fluoxetin erbjudas som förstahandspreparat. Och resultatet ser man. Och det här är yngre barn, 10-14. Och så här 2010 så kommer de här riktlinjerna om. Det här är då Norge och Danmark. Där är Danmark, där är Norge. Där håller det sig lugnare och minskar till och med. Den ökade prevalensen, att det är så många flera som står på det här. Det beror framförallt på att det blir längre behandlingstider. 60% av de som står på antidepressiva har gjort det längre än 9 år. Av barn och unga som 2008 fick psykofarmaka för ångest och nedstämdhet så stod 10 år senare 50% av dem kvar på psykofarmaka. Och vi går inte in i detalj där, då kan man säga att det är kanske för att de behöver det, mår bra av det. Eller så är det att det är svårt att sluta, att de är beroende. Men det var i alla fall allt längre behandlingstider. När jag började och medicinerade med sådana preparat och sa man att en kur var på 3 månader. En depressiv episod hos unga anses ju vara ungefär 3 månader eller till 6 månader.
Nu står de på medicin många år. Jag brukar säga att det är som en psykofarmaka-spiral. De har ångest, oro, stresssituation, kris, sömnsvårigheter för så kallat Z-preparat. Sopiklot, solpidem, dimovan och stillokt i några veckor. Sen blir det abstinensbesvär från dem. Uppfattas som ångest och depression. Man lägger till ett antidepressivt medel. Olika doser och preparat provas igenom. Kraftiga ångest och humörväxlingar. Man lägger till antiepilepsifarmaka, så kallat stabiliserade preparat. Kan bli mer ångest. Lägger man till neuroleptika, antipsykotiska preparat. Mer ångest, oro, nedstämdhet, humörväxlingar. Litium adderas. Suicidalitet tillkommer. Man provar elbehandling. Det är lite parodiskt kanske, men ungefär så här vet jag att det är för många patienter. Och det är inte ovanligt nu att människor i 30-årsåldern har hållit på i 10 år och provat fram och tillbaka på det här viset genom olika preparatgrupper och mår inte bra. Och det att det började med en ganska normal krisreaktion och sen kom man in i det här systemet. Och det saknas alltså forskningsstöd för polyfarmaci. Det föreligger en uppenbar risk att vare sig patient eller läkare förstår vad som är ursprungliga besvär, vad som är biverkningar, vad som är interaktioner mellan mediciner och utsättningsreaktioner. Så kommer vi till det som är lite aktuellt nu. Man talar om svårbehandlad depression. Och det är just de som inte blivit hjälpta, bland annat definieras det så, av mer än 2 olika antidepressiva preparat. Och så kallat triststudie i Stockholm har man gått igenom deprimerade och vaskat fram den här gruppen och sett vad de får för behandling. Och då i olika kombinationer så får de här preparaten. Nu räknar jag inte upp alla vad de heter. Bupropion, mirtazapin, venlafaxin, escitalopram, duloxetin, sertralin, fluoxetin. Det här är antidepressiva preparat. Bortioxetin. Här kommer vi till antipsykospreparat, olanzapin, aripiprazol, quetiapin. Det är alltså en kombinationsbehandling som de får utan att blivit hjälpta. Och det som är lite speciellt att 30% i den här gruppen har fått antipsykospreparat, så kallade neuroleptika. Och det är starka mediciner som påverkar hur man tänker och hur man minns, alltså kognitiva funktioner. Men begreppet behandlingsresistent depression är egentligen fel. Det lägger ju problemet hos patienterna som om de ska ha någon särskild sorts depression och att utgår liksom från att andra ska bli bra av medicineringen. Men det är ju inte riktigt så, så därför kan man ju säga att det här är egentligen en beskrivning av icke-fungerande behandling. Nu kommer vi till avsnitt negativa verkningar. Och jag har ganska högt tempo så vi kommer att hinna med frågor inom ramen till 7. Och ett problem när man gör sådana här randomiserade, kontrollerade studier är att man mäter depressionssymptom enligt en skala. Och så får man en summa som kan bli olika hög. Men biverkningarna, då noterar man bara en och en och de noteras lite osystematiskt, ibland bara spontanrapporter. Ibland så frågas de om de enstaka fall finns det en checklista. Men de sätts inte ihop i en egen skala så att säga, grupperas inte. Hade man gjort det hade man fått en mycket bättre uppfattning av balansen mellan nytta och risk för de här preparaten. Och John Warren som har skrivit om det här går igenom det väldigt noggrant. Sen går jag igenom några verkningar av psykologisk karaktär. Och där har André sagt att jag bara repeterar att antidepressiva har en känslodämpande effekt och minskar både negativa och positiva känslor. Och det är väl själva grundmekanismen för de här medicinerna att man kan känna sig lite lugnare men livet blir tråkigare. Så att många ungdomar hade så diskuterade om det här. En del sa att jag mår så dåligt så jag vill få bort det. Och sen kom de tillbaka efter ett tag kanske. Okej, jag har de dåliga känslorna borta men också de bra. Jag känner mig rak. Så. Och jag tycker inte om det. Hellre har jag dåliga känslor och glada känslor. Jag känner mig mer levande då.
Så det är en realitet hos många patienter att de känner det här anhedoni, alltså känslomässig avstängning i olika grad och amotivation, tappar liksom lusten att göra någonting. Hade någon som var väldigt duktig på idrott och kämpade hårt och stod på samma mediciner och brydde sig inte längre. Det var inte så viktigt, inte så kul. Kanske var bra, kanske slapp skador, men det var inte en avsedd effekt. Sen så minskar ju SSRI-preparat och även andra antidepressiva både sexuell lust och förmåga, både hos män och kvinnor. Och det här är ju nästan hos alla man verkligen börjar fråga om det. Men det är ju underrapporterat, det är känsligt att prata om. Det måste man ju se som en försämrad livskvalitet. Sömn är ju väldigt viktigt för hur man mår. Sleep is the best doctor, tror jag att citatet är. Tillsammans med an apple a day keeps the doctor away. Men 3 dagars sömnunderskott, alltså att man sover, inte att man inte sover alls utan några timmar för lite, leder till att man får, jag tror det är väldigt kraftig nedsänkning av kognitiv förmåga och även förmågan till känsloreglering. Man blir liksom lättare arg, lättare ledsen. Så normaliseringen av sömnen är därför ett första mål vid behandling av ångest, oro och nedstämdhet. Absolut det första. Och SSRI-preparat försämrar REM-sömnen. REM-sömnen är ju liksom ett tillstånd där man inte har aktiverande substanser igång utan mer acetylkolin, lugnande. Så drömsömnen störs och det leder till att patienter istället upplever mardrömmar i en väldigt underlig, hallucinatorisk form. Som om något hemskt händer på riktigt. Och du kan höra berättelser som att jag låg stel av skräck i en timme eller flera timmar på morgonen och trodde att huset hade brunnit ner och alla var döda i familjen utom jag. Och det kan sitta kvar under dagen också. Plötsligt får de känslan, har det hänt, har det inte hänt. Det är bra att veta att just det här är inget normalt psykiskt fenomen utan det är typiskt ett biverkningsfenomen. Och så kommer vi till den allvarliga frågan om självmordsrisk. Och det är ju grunden för psykiatri att minska självmorden. Det är den viktigaste uppgiften som psykiatrin har. Och man talar om självmordshändelser och det är nytillkomna självmordstankar, självmordsförsök och fullbordade självmord. Och här har vi en studie på barn och ungdomar, en stor studie som heter TATS. Och den var finansierad av det här National Institute of Mental Health. Och det var 400 deltagare och det är liksom state of the art, den som liksom är gängse. Och den här studien visade att det var en signifikant högre risk, 11% i fluoxetingruppen, alltså fluoxetin är ett SSRI-preparat. Jämfört med placebo på 2,7%. Det var alltså minst antal självmordshändelser i placebogruppen. Självmordshändelser i den här studien definierades som nytillkomna självmordstankar och självmordsförsök. Och här kan ni se hur det ser ut. Fyrkanterna är självmordsförsök, cirklarna är nytillkomna självmordstankar. Och de svarta ifyllda är med fluoxetin, med SSRI-preparat. Och de öppna, utan svart i sig, är alltså utan fluoxetin, utan medicin. Och den här studien är fram till 12 veckor så är det en randomiserad, kontrollerad studie. Sen är det en uppföljningsstudie. Och i den här första perioden, den mer strikta perioden, har vi alltså 12 självmordshändelser i fluoxetingruppen. Vi har 3 i placebogruppen. De här svarta är att en del i placebogruppen gick över till fluoxetin. Så att det är 12 mot 3 under de här 12 veckorna. Och det här är också intressant material för det är att man har gått direkt till studierapporter när de lämnas in till FDA. FDA är den myndighet i USA som godkänner preparat och som är nålsögat för alla mediciner att komma igenom. Om man kommer igenom där kommer man igenom i hela världen.
Och studieprotokollen som lämnas in, de är mer exakta än artiklar som publiceras, för de kan bli lite mer åt det bra hållet så att säga. Man överdriver effekt och underdriver risker. Så att det här är ett mer exakt mått. Och då visar det sig att risken för självmordshändelse och även självmord här i stora, stora material är ungefär dubbel, 2,5 gånger mera för de som står på medicinen och de som inte står på det i de här randomiserade, kontrollerade studierna. En annan genomgång för ungdomar visade ungefär samma resultat. Sen gör man i Sverige så kallad kemisk obduktion. Man undersöker blodet hos de som har tagit livet av sig och ser vilka preparat som finns där. Och då finns det publicerade studier där man kan hitta de här data. Under barn mellan 10 och 19 år under 2003 till 2001 var det 438 självmord. 59 av dem hade SSRI i blodet, 13%. Och drygt 9000 vuxna var det 2000 som hade antidepressiva blodet, 23%. Och nu är det ju viktigt att säga att det här bevisar inte att det är det här som har åstadkommit det. Men det visar att det inte hade effekt. Och utifrån resultaten i de randomiserade, kontrollerade studierna så måste man ju säga att det är en risk som är beskriven. Och då måste man utgå ändå från att det här måste betraktas som misstänkt biverkning. SSRI kan också öka impulser till våld. Och det är samma som med självmord. En patient kan pendla mellan våldsimpulser och självmordsimpulser. Och det här är ofta ett väldigt dramatiskt, speciellt tillstånd. Så att jag säger i den här bilden är det viktigaste under hela den här föreläsningen. För om man vet om det här och kan tillämpa det så kan man kanske förebygga tråkiga händelser. Så både suicid och våldsimpulser kan komma som nytillkomna, påträngande, jagfrämmande tillstånd. Alltså patienterna känner inte igen, det har aldrig varit så här förut. Jag har jätteknäppa idéer och jag kan inte hålla emot. Och då måste då bedömas som en akut fara. Och ibland kommer det också med en stark oroskänsla i musklerna. Det kallas för akatesi. Det går inte att sitta still. Det är som att det här exploderar. Kroppen liksom kryper ut ur sinnet. Väldigt obehagligt beskriver patienterna. Och de som förskrivs antidepressiv medicin måste informeras om dessa risker. Och de måste också ha tillgång till dygnet runt telefon för att få hjälp om detta inträffar. Och deras anhöriga bör också informeras. Och finns det, om alla är medvetna om det här så kan man gå in snabbt och bryta det. Sen här kommer något som heter psykofarmakakollen och det är ett sätt att försöka få, hur ska man få kontroll om det är den här polyfarmacin, många olika preparat om man inte vet vad som det var. Och då har det samlats då i materialet. Man kan gå igenom olika mediciner. Och då kan man se att du har en substans som heter duloxetin. Den heter bland annat Cymbalta. Boxrar är samma sak då som bupropion. Och det kan vara förvirrande. Man kan ladda ner det här från en sajt. Och där finns också en checklista. Och det är också viktigt för det har visat sig att om man bara noterar vad patienten säger som biverkningar eller frågar har du några biverkningar så kommer härifrån olika studier. Cirka 14% av biverkningarna rapporteras. Har man en checklista med kända biverkningar och plats för nytillkomna så får man en mycket bättre täckning. Så det är viktigt egentligen med en sån här checklista. Den kan användas vid insättande av ny medicin, följeeffekten och misstänkta följeeffekten. Och den kan också vara bra sen när man sätter ut medicinen. Det kommer ibland så här underligt att vid insättning av medicin så kommer ett antal biverkningar och under pågående. Och sen kanske de klingar av men sen återkommer de vid utsättningen som går på ett berg och så lite lugnt där upp och så ner igen. Så det blir som ett återspel. Nu kommer vi till avslutade avsnittet om psykoterapi vid depression. Och det finns en ny studie som har uppmärksammats som en sån här stor genomgång av många studier. En som heter Furukawa.
Och det visar att en psykoterapeutisk insats under de första 10 veckorna, alltså ungefär 2-3 månader, har en bra effekt, bättre än medicinering som kvarstår under närmsta året. Det behöver inte vara terapi hela tiden och spela så stor roll vad det är för sorts terapi. Sen är ju den här studien är ju då gjord på sådana här RCT som ni vet, som ni hörde av André också, som utesluter svårare patienter. Så det här är ungefär en population på 30% av de som normalt söker för nedstämdhet i vården. Så att det är för lättare fall, men ändå. Sen säger det ibland att det bästa är att kombinera psykofarmaka och psykoterapi. Det låter ju liksom snällt. Allt är lika bra och man bara slår ihop det så blir det ännu bättre. Men tyvärr så verkar det inte riktigt att stämma. Och här kan vi se till exempel på en effekt i den här studien, alltså patienter i verkliga livet, unga, en studie som heter ADAPT i England. Den ena gruppen fick vanlig behandling plus då antidepressiva, andra fick typ vanlig behandling, alltså stöd, lite samtal, olika kontakter, plus KBT. Så här ser det ut. Ingen större skillnad. Det finns även andra studier som visar liknande resultat. Här har man också det, som sagt, problemet att hur ska man hitta verkliga studier, effectiveness. Det är ju de som är intressanta egentligen för att veta hur funkar det. Ja. Men den här grafen verkar ju visa att bara SSRI var lika effektivt som om du får KBT också. Det är inte ganska konstigt. Man tänker sig att terapi skulle vara mer effektivt. Ja, och då kommer vi till att den tidigare bilden var ju sådana här efficacy-studier som inte är verkliga livet. Och det här är ändå effectiveness. Det här är liksom riktiga patienter inom den engelska barnpsykiatrin. Så. Och det är ju, nu kommer jag till frågan, är det någon nytta med medicinering och psykoterapi samtidigt? Och det här är ju jättesvårt, för i enstaka fall kan det vara så, i andra fall kan det vara precis tvärtom. Det är svårt att hitta något entydigt från forskning kring det här. Men den här checklistan som jag nämnde är väldigt bra, för har man den kan man liksom få lite koll på vad är biverkningarna. Och är det här liksom kemiska biverkningar eller är det psykiska symptom som man kan komma åt i en psykoterapeutisk process? Men man måste ju ställa sig frågan om avstängda känslor och försämrat minne är biverkningar, och funkar det med terapi då? Jag arbetade med en person och vi hade väldigt intressanta sessioner, och sen ställde jag frågan lite, kommer du ihåg vad vi gjorde förra gången? Nej, ingen aning. Kommer du ihåg vad vi gjorde förra gången? Ingen aning. Och den här personen höll på med nedtrappning med neuroleptika. Då insåg jag att jag måste lägga om det och göra behandlingen väldigt mycket enklare, därför att det hände saker men det fastnade inte alls på grund av att de befann sig under kemisk påverkan. Så det här måste man liksom väga hela tiden. Och det här är ju svårt med terapi, för det är nästan svårt förmodligen att hitta terapipatienter som inte står på psykofarmaka, om 1 miljon människor gör det i Sverige. Så, och det här är som André sa, vid utsättning så måste man ta hand om abstinensreaktioner, ta hand om uppskjutet psykoterapeutiskt behov som har varit dolt under många år, som bryter igenom. Men hittills har jag sagt att vi ska inte farmakologisera det vanliga livets reaktioner, men det måste också, vi ska inte heller psykologisera dem, inte sätta diagnoser så att alla behöver psykologisk behandling, utan det viktigaste är egentligen hur ska vi hjälpa människor att hjälpa varandra i det vanliga livet, prata med varandra, hitta bra sätt att kommunicera, hitta bra sätt att stödja, hur ska kulturen bli tillgänglig för många? Det är ju en del av samhället, ett fungerande samhälle har man bearbetning och ritualer och sätt att hantera sorg, kriser, svårigheter. Det ska inte vara liksom expertbaserat. Men sen har vi förstått de svårare, och det här är också intressant, för det visar lite grann åt det hållet, det är ett nytt
depressionsmedlet, narkosmedlet som heter esketamin eller Spravato. Och det visade sig i studierna för det här preparatet så hade man som kontrollgrupp 2 timmars, alltså man hade vattenspray, de andra fick esketaminspray. Och bägge hade liksom en person som satt bredvid och frågade hur de mådde. Det var lite stöd, ingen terapi men ett mänskligt stöd och vänligt bemötande. Och sköterska. Hon var liksom, skulle kolla att det inte hände något farligt. Och då visade det sig att bägge grupperna hade samma effekt, samma nedgång på depressionsskalor. Och det visade att den här kontrollgruppen med vanligt mänskligt stöd var väldigt effektiv. Enkelt. Det borde man kunna erbjuda till exempel inneliggande patienter. Borde kunna få 2 timmars kontakt. Någon som bara sitter och lyssnar eller sitter med eller sitter och spelar spel. Diskuterar lite. Och som står i tidningen. Mänsklig kontakt 2 timmar om dagen. Det skulle bli skillnad. Öppenvård skulle patienter kunna erbjudas det 2 gånger i veckan som gjordes i de här studierna. Det är en bra början. Men sen har vi det viktiga, de som behöver kvalificerad terapi finns, och det är en grupp. Om ni ser den första bilden med paraplyet och de under paraplyerna, så är det en grupp som har mycket sämre prognos, som blir svårare än de andra. Och Goldston, en forskare i USA, kollade det här. Då visade det sig att det är då unga som varit sjukhusvårdare på barnpsykiatrisk klinik, och de flesta hade självmordsproblematik då. 75 hade gjort självmordsförsök, 60 hade pågående självmordstankar, 34 gjorde självmordsförsök efter utskrivningen. De här följdes under 14 år och man tittade på olika utvecklingslinjer. Då hittade man 4 olika. En med ökande riskklass, en med högsta riskklassen, en med minskande riskklass och en låg riskklass. Det förstår man inte utan att se på den här bilden. Så här är det från början, då är det en grupp, det här är alltså självmordsrisk. Här är ett självmordsförsök, här är flera självmordsförsök. Här är självmordstankar med avsikt. Då ser man att det finns en grupp som ligger ganska högt. Det är klart det finns de här också, men det här är ju genomsnitt får man tänka. Ligger ganska högt och sen minskar. Och då är det förstås behandling och det är också mognad, livshändelser, men det går åt rätt håll. 15 år, 20 år. En annan som ligger högst från början och snabbt blir bra. Det är kanske en akut kris och någonting vänder snabbt. Och så har vi en grupp som ligger ganska lågt och bara fortsätter att bli mer och mer normal. Men så har vi en grupp, den här ökande, som trots all behandling så ligger inte så högt från början men blir sämre och sämre. Och det är de som sen kommer in i vuxenpsykiatrin med många diagnoser och med självmordsbenägenhet. Och det är den gruppen man måste få upp och ge en fungerande behandling. Och här bedriver jag ett utvecklingsarbete för att få stånd en effektiv korttidsbehandling för patienter med allvarlig depression, inklusive självmordstankar. Det heter, metoden kallar jag för humörregleringsinriktad KBT, HR-KBT. Det bygger på principen minnesåterkonsolidering. Och här används långa sessioner, 60-120 minuter, och fokus på inre bilder, imagery och andning, avspänning och känslorelaterade rörelser. Den har beskrivits i några artiklar. Och i en aktuell artikel av Spirito et al. Som har gått igenom psykoterapi vid de svåra fallen, alltså inte effekten utan efficacy, så har man kommit fram till, och det kan jag också säga att den här forskningen som jag och Tore Hellström har gjort nämns också i den här, inte så stort, men den nämns i varje fall i en mening. Och då kommer de fram till det här att vad det gäller självmordsnära ungdomar, alltså den här gruppen som är riskgrupp från början, så är det viktigt att vara individualiserad. Man kan inte komma bara med färdiga protokoll, utan måste vara eklektisk, hitta olika metoder, kombinera olika efter vad just den här patienten har nytta av. Och då går det bättre. Det betyder alltså att det finns hopp. Tack för uppmärksamheten.